Hejsan allihopa! Välkomna tillbaka till en ny video. Jag vill bara tacka för den här dagen allihopa. Sex hela videos uppe nu. Den förra videon ni såg, det var en julaftonsvideo. Jag bara kände att jag ville lägga upp den. Jag var sugen, fast julen är slut. Alltså man vet ju aldrig när det kommer upp andra random videos. Ja, det. Ja. Varför inte på mig glasen? Jo, för att... Ja. För att jag kände inte för den här videon. Fast jag får ju ont i huvudet, men skitsamma. Vi struntar i det. Ja. Då får jag tacka för den här dagen och så imorgon ska jag till min praktikplats igen och besöka och så nu på måndag ska jag börja praktisera. Yes, vaktmästeriuppgift. Om han som heter Mats, min handledare, är sjuk eller om den andra som också kan är där och hjälper är sjuk, då kommer jag säkert få vara på skolan om det nu blir så. Men vi får hoppas att det inte blir så att jag får hoppas mitt bästa. Ja, då får jag tacka för ni som tittar på denna video. Gilla och kommentera och prenumerera. Se på ringklockan och dela så missar ni aldrig när jag säger kom ihåg att ni är bäst. Glöm inte det. Hej då!